Vi kommer hit för att förverkliga våra högsta drömmar. Att bli sedda för dem vi verkligen var. Precis här träffades vi. Vi skulle göra operationen samma dag. Våra drömmar var livsfarliga. Never be yourself. That's what they told us. This is you. This is your body. This is your decision. Where are you, Monsieur himself? I would have died. I think if I didn't get the surgery. Okay, visa aldrig det här till någon sak. So I had to do it. It is a fact that Meryl killed herself. And I have to digest it. Vi drömde om samma sak. Att bli älskade. Jag vet vad som har hänt i de här rummen. Meryl is on this side. This photograph was taken 7 years ago. Jag minns när vi såg våra nya vagina för första gången. I was much happier in a way before the surgery. I will be here for you, no matter what. Jag vill ju vara min egen person, typ. Vi längtade efter samma sak. Doften av en man. Att tillhöra den straighta världen. Vår idé om vad en kvinna var. But I think this is nice. I think Meryl would be happy for this. Oh, yeah.